Här är det inte alls några krångliga regler. Här är det bara att hålla upp en vikt över snöret. Och den som släpper vikten först, han har förlorat. Det är bara att hålla upp handen och den som till sist inte orkar, den har förlorat. Och den som håller längst får nyckeln naturligtvis. Bra. Okay. Vem i varje dag? Emil. Mm. Emil känns direkt tagen på den. Ja. Tobbe, tar den själv? Ja. Ja. Okej. Är ni klara? Kom igen, ja. Kom igen. Varsågod och ta vikten och tävlingen börjar nu. Akta repet bara. Kom igen nu. Nice and easy. Och det här som sagt var handlar absolut inte bara om styrka utan det handlar om pannben. Kom igen. Fokusera bara på andningen. Tänk bort allt annat. Och det är pannben som gäller. Kom igen. Positivt tänkande nu. Kom igen. Det är skallen som avgör vem som håller. Men att jag ska vinna en styrkegrej mot den där makaronen, det är inga konstigheter. Jag hade nog kunnat kört hela laget runt faktiskt innan jag blev trött. Tredje nyckeln, smack. Ja, det vet du. Ta den här. Yes. Nu kör vi. Koka kaffe. Ja då, nu kör vi. Ja, kom igen nu. Ytan. Yes. Ta nyckeln, ytan. Klara. Färdiga. Kör. Pumpa. Du. Bort är de okej då? Ettan. Ser du vad du ska göra? Ser du? Bra. I med kaffet i maskinen. I med kaffet. Bra. Håll koll på tiden bara. Bra, Hitam. Oj. En gång till. Du får hålla koll på bönorna. Ja, precis. Oj. Försiktigt. Aj. Gör inte illa. Nej, det är lugnt. Försök att följa med bandet lite istället när du springer så att du inte springer rakt på. Prova att ta från andra hållet! Va? Ta lite från andra hållet! Från andra hållet? Ja, där! Där, så att det möter upp! Jättebra! Du är jätteduktig! Hur ser du med tid? Det är bra, kom igen! Tempo! Försök att öka lite, men det är bra med tid! Kom igen nu, Hitam! Han är så trött nu. Kom igen nu! Kämpa, Hitam! Lite till nu. Lite till! Kom igen nu, grejer det! Krämmer ut det sista! Bra! Jättebra! Tryck på knappen! Tryck! Kom igen då! Vurpa omkring där inne och tappa ut så mycket. Jag hittade inte riktigt tekniken. Men jag klarade mig igenom det på ren råstyrka och riktig vilja för att ta tillbaka det där till laget. Hur många nycklar har vi? Två! Yes! Fantastiskt! Vi kör på! Härligt hit de kom! Sätta den. Bero på. Sätt den i mitten. Koncentration. Alltså jag skakar ju redan. Ja, det här verkligen. Är liksom, my god. Övertagande. Daniel, andas. Nej, han är ingen övertagande. Jag losar det här. Han är jättenös också. Eller? Kanske inte. Jättebra. Snyggt. Sätter den ju snett. Det är taktik, det är helt tillåtet. Även om den är sned ska den funka lika bra, ska du veta. Jag är så skakig. Ett andetag nu, Anna. Det kommer inte rasa på typ 10 gånger ändå. Det kommer bli jätteögon när det rasar. Det är inga konstigheter. Stöd armen mot glaset där, om du vill. Snyggt. Bra. Tufft spelat. Ja, snyggt, Daniel.
Bra. Oh, bra. Nu, bra, Anna. Nu. Björn Kaxi. Och kompensera det där lite. Oh, vad snyggt. Oh, kolla vart svikten lägger på. Nu har ni sitt rätt element. Ja, verkligen. Ja. Shit, vad rädd jag är nu. Kolla vart vikten ligger så ställer hon åt andra hållet. Nu är inte så kaxig. Frågan är om jag ska ta... Motsatt mot vad du tar på. Alltså jag har som puls, det här är helt sjukt. Bara. Jag har aldrig varit så rädd i hela mitt liv. Nej men det här är ju sjukt. Alltså det här är ju fan läskigt alltså. Sätt den bara, det spelar ingen roll. Längre till här. Sätt den bara, det spelar ingen roll. Såja! Yes! Kom igen. Att jag satte den med jag skakar så mycket, det är helt sjukt. Jag är redan nöjd kan jag säga. Det ska du vara. Ja. Ah! Så